Vet ni hur ofta det är som tv-produktionen skickar en till en port och man får ingen kod, man får inte vem som ska hämta den. Hur, vart ska jag nu? Alltså det är så ofta. Men var det liksom producenten för programmet? Jag vet inte, men Kristin gick ditåt. Ingen av oss hade ju ens förstått att vi skulle faktiskt upp på scenen och delta i den här liksom i det här programmet. Ja, men det var nog mina bästa sådär, killkompisar. Mm. Så jag har inte legat med alla. De ringde ju mig för ett tag sedan och frågade om jag kunde vara med i det här programmet. Och jag bara, va? Ska ni hylla mitt liv? Jag är ju för fan bara 23. Jag har haft en karriär i typ 3 år. Va? Men de frågade om jag bara ville gästa när de skulle hylla mammas liv. Det fattade inte jag. Nej. Nu ska vi göra det till jag. Nu händer det. Du hjälper inte. Jag har scenskräck. Alltså, scenskräck. Jag blev jättenervös och jag hållde typ på spi. Tack för att du kom, Mats. Och tack själv. Kul, vad kul att du kom. Lugn. Ska du ha en shot? Ja, ta en shot. Theo var så nervös. Jag har aldrig sett honom så nervös. Jag blev du är skitsnygg, tro mig. Du kommer briljera. Jag fattar ingenting. Jag ska bara in på en liten scen. Han var så gullig. Du har gjort en massa gulliga barn som gör roliga saker i offentligheten som vi också får njuta av. Välkommen in, Bianca och Theo! Han är jättenervös. Ja, men det behövs inte. Här får man bete sig lite hur man vill. Så städar de bara när Bianca kommer. Typ, eller när vi har så här middag. Annars är det mer så här, jag tar det imorgon. Vad händer där? Vem är ditt favoritbarn? Jag kan ta det här. Det var jag. Det var du? Han vann Melodifestivalen. Ja. Då minst. Theo var en jävla stjärna. En liten komiker i honom. Till mammas försvar då måste jag säga att ni har ju alla fått smaka på att vara favoritbarnet. Ja. Inte jag så mycket. Jo, lilla älskling. En vecka. Du är som en vecka. Nöjd med det. Gud vad härligt. Tack att ni kom hit. Tack. Så du var så rolig. Alltså han var så rolig. Han var så rädd. Du nervös var innan han stod så här. Han bara i mitt hjärta. Alltså det är klart mamma blev nöjd med programmet. Det är flera timmar av att folk pratar om henne. Det är ju henne och mormors dröm liksom. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!